Det här kommer säkert bli en YouTube-special. Hej YouTube! Gilla, subba och så vidare. Jag såg på GeoWizard igår. Och eftersom det här är i efterhand också på YouTube, så här har ni han. Jag såg att han gjorde en challenge. Jag tyckte att det här, det är en challenge som passar mig ganska bra. Eftersom jag är ganska dålig kanske. Och det är en challenge att man ska få noll poäng. Det är ganska svårt att få noll poäng. Sitter jag med Friox då alltså. Right? Är du med, Friox? Ja. Så vi kör alltså då. Tanken är att vi kör världen. Och att man måste ta någonstans som ändå är typ beboeligt. Hänger du med vad jag menar? Det är tanken. Så vi hoppar in i världen. Så vårt mål här är att alltså få noll poäng. Ska vi köra att man får röra på sig, eller får vi inte ens röra på oss? Vad tycker du? Ja, ska vi köra? Inte röra oss. Inte röra? No moving, men vi får liksom zooma in och sådär. Okej då, det här kommer vara svårt. Som sagt, vårt mål är alltså att få noll poäng. Då kör vi då. Oj, okej. Okay. Jag har en feeling på en gång vart vi är i alla fall. Amerikat, eller? Ja, jag tror till och med att det är Kanada. Ja. Så vad ligger så långt ifrån det som möjligt? Förmodligen typ Tasmanien, kanske? Ligger ju långt ifrån, eller vart kan det annars vara? Madagaskar, blir det längre tror jag. Mitten av allting. Ja. Om man tittar till höger också, jorden är ju faktiskt rund också. Ja, den är ju det. Jo, exakt vad det jag tänkte. Ska vi chansa på längst ner? Här har vi en ö i Madagaskar då. Ska vi chansa på att det stämmer? Ja. Jag vet inte vad det skulle vara. Det kommer nog inte bli noll poäng om det är Europa någonstans. Då tror jag nog inte att det kommer vara noll poäng. Så vi får hoppas på att det antingen är... Eller har vi så otus att det är typ i Florida, då kanske det faktiskt är ett poäng till och med där. Ja, vi får se. Vi chansar på det här. Jag tror att det är Kanada. Du tror USA. Ja, det är i alla fall där. Wow. Okej. Okay. No. Kanada var det. Alberta. Så jag hade rätt. Wow. Vilket, unfortunately, you didn't get any points at this round. Wow. Perfekt. Okej. Okay. Off to a good start i alla fall. Vi fortsätter. Oj. Den här... Det är svårare. Det här är svårare. Kan inte riktigt ta hjälp. Det är gula linjer. Om det hjälper. Här. Det, ja. Gula linjer. Är det till och med vänstertrafikerat? Ja, det ser väl ut att vara, va? Är han på väg hit eller är han på väg ut hit? Du ser skylten på vänster sidan. Ah, i och för sig. That's true. Ja. Okej. Okay. Så... Då chansar jag senort på att det är Japan i sådana fall. Mm. Och så långt från Japan som möjligt. Vad fan blir det ungefär? Det mitt i Afrika någonstans typ. Eller? Eller till väst? Jag skulle säga kanske här i krokarna. Vid Ghana kanske. Ja. Kan det vara så mycket så långt ifrån som möjligt? Ja. Om man tänker... Om man ja, det ser väl ganska ut i mitten. Kanske lite mera där. Ja. Okej, vi tror att vi är i Sierra Leone, i Freetown. Ja. Vi får se då. Så det är samma här, om du fast, den måste här, det samma i Japan. Den här är lite svårare, känns den här är klurigare, vi får se. Easy, hade vi rätt. Vi hade rätt med Japan. Och unfortunately, no points. Vi försöker alltså få noll poäng. Vilket är svårt. Jag får nästan typ så här. Oj. Typ nästan tjeckisk feeling. Eller, jag vet inte varför. Vad var det för röd reggskylt? Ja, typ. Men nej, jag tror att det är någon taxi. För det var taxibilar här också. Kan det här vara en... Singapore? Ja, eller... Vad fan är det? Är det Singapore som är... Eller kan det vara i Europa nu? Jag tror att vi är i Europa. I don't know. Sen, det känns väldigt oeuropeiskt. Ja, i och för sig. Alltså, I don't know. Jag vet inte, men alltså här, det... Nu är jag bara massa. Dollar. Kan det vara och Sydamerika? Dominos. Kan, ja, det måste nästan vara Sydamerika. Eller? Ja. Då måste det nästan vara Sydamerika. Och då, vad blir längst ifrån då? Typ där i krokarna. Eller högt upp i Ryssland någonstans här.
Då ska vi hitta något beboeligt också. Ja, men exakt. Det var därför. Ja, här har vi ju Zurgut. Ska vi chansa på att Zurgut är långt bort? Eller ska vi sätta den ännu högre upp? Dixon. Novi Uregoj. Sen chansar vi på att det är här nere. Ja. Eller? Det där måste bli noll poäng. Det måste det. Oh, easy! Ja, vi hade rätt också. Det var Chile alltså. Kul. Kul, kul, kul. Okej, vi fortsätter. Är det USA nu då? Det är väl USA. Jag är ganska säker på att det är USA det här. Och gula linjer. Gula linjer ser väldigt amerikanskt ut. Men vart däremot? Fan, mitt i smeten. Det är samma här. För vi hade ju Kanada nyss, då tog vi Madagaskar. Och det var ju noll poäng. Så jag vet inte, ska man vara en feging och ta Madagaskar igen? Eller ska man ha lite bål så ta typ något annat? Jag tycker vi tar Förenta Arabemiraten. Vet du vad? Jag tycker att det låter som en bra sak. Vi är fan Abu Dhabi. Ja, det låter kul. Och vi ser då. Ja. Va? You earned another point. Va? Har vi fått en poäng? Men va? Ah, oh, shit. Vi får se. Here we go again. Nej, score one! Okej, vi fortsätter. Vi får se om vi kan vi hålla det på ett poäng då? Gud vad irriterande. Högertrafikerat. Den här var svår. Den här stugan, den där lilla stugan tycker jag skriker ganska mycket Europa i alla fall. I don't know. Jo, jag tycker märken av det. Eller det känns väldigt. Då skulle jag ju chansa att vi är någonstans här i krokarna. Ja, det låter som en... Eller kanske till och med, ja, men där i krokarna. Berget där ser det ut att vara i alla fall. Så vart är vi då med andra ord i typ Sydkorea? Det känns som att det är... En japanare. Eller Japan. Vi är i Tokyo då, med andra ord. För att försöka... Eller räcker det ens? Vad känns längst? Nej, Australien. Australien, kanske. Ja. Ja, du, det kanske inte ens räcker. Om vi tar Nya Zeeland så borde vi vara lugna här. Ja, vi får se. Du är i Sydney, tänk så här vid det. Då är inte det här noll poäng i alla fall. Vi får se. IC, vart var vi då? Var vi där... Ja, jag sa den här var, i kroken. Du var typ precis där du började. Ja, exakt där jag fick. View summary. Okej. Vi måste testa det här en gång till. För på en gång. Någonstans mellan 12 poäng. Och 14 000. Vad sa du? Någonstans mellan 12 och 14 000 kilometer går ju gränsen. Ja, det måste vara så. Okej, no moving in. Oj. Det här är Europa. Det här, ja, jag tänkte exakt säga Roma. Italien alltså. Italien. Mm. Ja. Ja, det ser ut. Ja, det är, de äter ju glass för fan. De äter glass. Kan det bli mer italiensk liksom? Okej. Okay. Då är ju frågan, det är samma här. Då är det ju typ Nya Zeeland som gäller. Om man vill försöka komma så långt ifrån. Sydamerika. Va? Längst ner i Sydamerika. Tror att det är tillräckligt långt? Nej, kanske fan inte är det. Nej, det är det jag menar. Vi chansar. Vi är i Dunedin. Dundin. Cockley Dundin. Okej. Bra. Ja. Det här är vad vi vill se. Det här var 18 000. Okej, då. Inga konstigheter. Okej, då. Fortsätt. Thank you for visiting. Vejas. Arena, okej. Vienna. Oj. Vejas. Den här är knepig. Jag tror att det är Sydamerika. Eller? Ser du inte vilken flagga det där är? Oj. Amerika, ni tror USA alltså. Jag vet inte, jag tror lite mer syd. Tror jag. Men jag vet inte, vad tror du?
Jag vet inte, det... Men tror du på den här sidan? Det kan vara riktigt jävla lauring också. Ja, det kan det absolut vara. Men jag tror ändå att vi måste chansa på det. Det är västkusten eller något. Ska vi lägga i Thailand där någonstans då? Ja. Det känns som att det borde vara ganska safe. Fast du tänkte på åt andra hållet också. Ja, exakt, jag tänkte på det. Så jag tänkte, om vi är ju i Bangkok nu med andra ord. Ja, det känns väl rätt. Vi får väl se. Ah, shit. Var... Nej. Nej, för fan! Vart var vi? San Diego! Nej! Sa jag att det var västkusten där? Det här är svårt som sagt, att försöka få 0 poäng. Okej, kom igen nu. Vi försöker få 1 poäng igen i alla fall. Alltså det här är... Det här... Vänstertrafikerat ser det ut att vara, va? Jo, skylten är där. En jävla motorbana ser det ut som. Eller något. Jag vet inte. Eller en jävla hästställe. Eller vad fan är det? Vet inte. Fotboll. Stora hus. Vänta. Zooma in där borta igen. Lite vänster. Ja, oh, nej. Oj. Den här. Vad är det där? Det här, alltså det här, den här är... Alltså, Australien? Det kan vara att det är enkelriktat här också. I och för sig, det är sant. Du behöver inte vara vänster. Fast, nej, det är fan skyltar på, på båda sidor. Så. Vad sa du? Så det är vänstertrafikerat i alla fall. För det är skyltar på båda sidor åt båda hållen. Så. Ska vi... Ja, så då skulle jag ju chansa på England eller Australien, men... Ja... Ja. Vilken du tar? Den här. Jag tror att det är Australien. Jag bara har en. Ja, det känns lite för exotiskt för att vara England. Visst gjorde det. Ska vi dra upp det här i... Vi var in i Novi tidigare. Ja, tänk på. Men det kanske inte blir. Nej, det är för sig, vi kan nog sätta en ännu högre upp egentligen. Ja. Här har vi den. Ska vi chansa? Ja, vi kör. Det hade vi. Vi hade rätt. Nej! Gör du another point? Är det 13,500 där på? I sådana fall. Nej, vi vinkar till i Melbourne. Nej! Ja, alltså det här är så svårt. Ja, det är lugnt. One way, så det är höger trafikerat. Det är tre, typ fyra. Stora bilar / trucks. Är det Kanada? Ja. Eller? Ja. Ja. Mm. Så vart sätter vi den, tycker du då? Vi sätter den i Nya Zeeland. Christchurch. Ja. I och för sig, du är ju därifrån också, ja. Ja. Var blir bäst då? Perth. Där har vi den. Smack! Nice. Det var i Tennessee. Du ser, det var inte Kanada. Okej. Okay. Sista nu då. Det här Singapore. Är jag 99% säker på att jag vet vart det är. Singapore. Ja. Var det tillräckligt långt ifrån Singapore? Och kan det vara uppe i Sverige någonstans? Eller Tromsø? I Norge? Är det tillräckligt långt ifrån? Det kan... Oh, aj... Island. Nu är vi i Reykjavik. Är vi i Reykjavik? Där har vi den. Smack! Var det 2 poäng! Hur kan det där bli 2 poäng? Ja. Oj. Nej, vi fick alltså 4 poäng.